Oh my effing god. Hej bitch! Vad gör du? Ah, nice. Jag har nyss blivit serverad frukost på sängen av Doritos som vanligt. Men har du sett att Lonelyboy har hackat våra datorer? Han har länkat något via Gossip Girl och nu ligger de på YouTube. Jag menar, trots att vi avslöjade att Lonelyboy var Gossip Girl på galan förra fredagen så försöker han ändå fortsätta med sin socialistiska kamp. Känns ju en aning patetiskt. Förlåt, men jag måste bara säga hur roligt det var att se hans min när han fick sms'et på galan. Jo, det är klart, jag förstår att det var jobbigt för dig. Men nu fick du egentligen se hans sanna jag. Men hur känner du då? Vi måste ju göra någonting åt detta, eller hur? Tyvärr så tror jag att den enda som kan göra något för att få honom att sluta är om du ställer ett ultimatum. Han får helt enkelt välja Gossip Girl eller dig. Vad säger du om det? Jo, jag förstår att det kommer vara tufft, men du måste göra det här. Och det är inte enbart för dig utan det är för oss alla andra. För om vi ska kunna leva vårt fantastiska liv här på Upper East Side så måste vi göra någonting. Och jag pratar med Chuck. Jag skriver med honom på Skype just nu och han tror också att detta är det enda sättet att få Lonelyboy att sluta. Men bra. Då säger vi det och vi hörs senare. Lycka till, Les. Hej.